Vad ska du göra? Åka skate. Åka skate. Kör ett varv, sen byter vi av till nästa. Precis, stannet. Kör bara ett varv. Jag kör ett varv. Ja, det går snabbt. Ja, jag kör snabbt också. Jäklar, vilken kvalitet vi har där. Galet. Fan! Bra, Veta! Hive! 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 Toadrag! Don't drag. We do. Night to that. Alex, that's not how you do it. Big impact! Clap your hands! Slam! Slam av dig! Slickmärke! Lukta, slicka på det. Nej tack. Har du varit rakt? Stigtomta skatepark, vad är det för betyg här? Inget. Inget. Vesa? Två. Två för rampen. Två för rampen. Två av... Tusen. Rampen får fan 11 av 10 av mig. 11 av 10? Ja. 11 av 10, inget och 2 av 1000. Ja. Bräna! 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 Skruvarna sticker upp. Thank you.
Bravo. Vilken banger i slutet där. Backside big spin to rig slam i gräset. Virena skatepark, går lite quick. Värst, jag har sett. Faktiskt att det vattnet här. Ja. Nej, det är mitt.